Välkomna allesammans till detta Smart Housing-seminarium vid årets Almedalsvecka. Smart Housing genomför 8 seminarier inom samhällsaktuella teman med koppling till vår verksamhet. Utveckling av livsmiljöer baserade på trä och glas. Och huvudtemat för de här 8 seminarierna, det är egentligen kopplat då till New European Bauhaus. Vackert, hållbart och inkluderande. Boendemiljöer och livsmiljöer. Vi har nu kommit fram till det tredje seminariet där hur samspelar regioner med nationella och kommunala aktörer för gestaltad livsmiljö. Och det är en tydlig fortsättning på de 2 tidigare seminarierna idag och om vad attraktiv livsmiljö är och hur en aktiv byggindustri och träbyggindustri kan agera. För att svara upp mot det här temat så har vi en eminent panel här. Helena Bjarnegård, riksarkitekt från Boverket, rådet för hållbara städer. Vi har Helene Hellmark Knutsson, ordförande i Trästorp Sverige och även landshövding i Västerbotten. Och så på länk så har vi Fredrik Lindblad, näringslivschef Växjö kommun. Tack. Vi kommer genomföra det här seminariet så att en kort inflygning från våra deltagare om temat. Sen har vi ett samtal ihop om frågan om temat och vad vi har hört. Och sen så kommer vi bjuda in deltagare som finns här på plats. Men givetvis också alla ni som finns ute i cyberrymden och ser på det här seminariet hemifrån någonstans. Lite praktiska saker så har vi nödutgångar här framme och i bakre delen av lokalen. Brandsläckare och liknande finns utanför här. Och vi gör väl så som vi alltid brukar göra. Att har man mobiltelefonen på så se till att den är i avstängt läge. Just det. De flesta regionerna de diskuterar ju attraktiva livsmiljöer i sin regionala utvecklingsstrategi. Och det finns en nationell strategi för en gestaltad livsmiljö och för utveckling om hållbara städer och samhällen. Men samtidigt så är det ju kommunerna som har planmonopolet och driver utvecklingen av byggandet. Och kanske då boendemiljöer ur ett kommunalt tillväxtstrategi. Hur hanteras då de estetiska och de arkitektoniska värdena i dessa strategier? Och hur ska samspelet se ut mellan nationell nivå, regional nivå och kommunal nivå? Och med olika aktörsgrupper för att få till den här utvecklingen som vi ser framför oss. Jag tänker att vi börjar seminariet och med Helena. Att du får ge din inflygning på det här området. Om Helene, om du... Ja, så kom. Och Fredrik tror jag kommer sitta med dig här och lyssna också. Varsågod, Helena. Tack så jättemycket och tack så mycket för att jag får vara med och inbjuden idag och få träffa alla er. De tidigare seminarierna som jag också varit med och lyssnat på nu på morgonen, de har ju satt den gestaltade livsmiljön, attraktiva livsmiljöer, all den här miljön som vi har runt omkring oss i vår vardag, i centrum. Och nu ska vi prata om hur vi jobbar för att få till de här livsmiljöerna. Vilka behöver vi ha med kring bordet och hur ska samverkan ske för att det här ska hända på riktigt? Men innan vi börjar i det så tror jag att vi måste gå tillbaka till den här livsmiljön på riktigt. Och verkligen förstå vad som behövs när vi står där runt platsen som ska utvecklas. För det är där det börjar och förståelsen kring det. Och också förstå hur den platsen faktiskt kopplar till de stora, stora samhällsutmaningarna. Hur vi utvecklar de här platserna på olika sätt.
Det berör ju absolut den miljömässiga hållbarheten. Det har vi ju full koll på. Inget konstigt alls, det förstår vi. Ekonomisk hållbarhet, absolut. Även den långa förvaltningscykeln 100-200 år in i framtiden när någonting är färdigt. Men också den sociala hållbarheten. Då är det väldigt lätt för oss att tänka hälsofrämjande livsmiljöer och allt det här som går att mäta på något sätt. Men den sociala hållbarheten handlar ju också om det som kanske inte går att mäta. Att det ska kännas bra för oss människor. Att man ska känna sig trygg i den här miljön. Att den helt enkelt ska vara välkomnande och att man känner att man är hemma på den här platsen. Och det är det där finliret som någon måste skapa med skickliga händer och skicklig penna. Någon ska bygga, någon ska förvalta och fortsätta utveckla för att det ska hända. Och vad behövs då? För någon ska ju bo där och ha den här känslan. Och då kommer vi ju till vilka som måste involveras i det här arbetet på olika sätt. Och vi kan ju börja top down. Vi kan börja på, vi ser en lasagne framför oss. Vi börjar top down. Vi börjar på UN Habitat-nivå och ser hur UN Habitat jobbar med Agenda 2030 och bryter ner det i riktlinjer som gäller för hela världen om hur vi ska utveckla städer och samhällen. Vi kan gå till New European Bauhaus och EU-parlamentet och EU-nivån där man pratar om hållbara, inkluderande och vackra livsmiljöer. Beautiful for your minds, bodies and souls, säger Ursula von der Leyen. Och hon säger också att det här är the soul of Green Deal och vägen till att skapa ett klimatneutralt Europa som också är bra för oss människor. Vi kan gå till den nationella nivån där vi på Boverket till exempel samordnar frågor om den nationella arkitektur, formdesign, konst- och kulturmiljöpolicyn som heter gestaltad livsmiljö och hur vi jobbar tillsammans på nationell nivå med en rad myndigheter och vi skriver fram vägledningar om hur kommuner i landet ska ta fram arkitekturpolicys och ja, massa olika saker. Vi kopplar mot statens förlängda arm ut i landet, länsstyrelserna och regionerna, vi jobbar tillsammans med kommunerna. Och någonstans så behöver ju också medborgarna och alla de som finns med kring platserna sitta med kring borden. Så hela lasagnen ska med. Och när vi ser den här komplexa världen, hur olika aktörer finns i olika lager i den här lasagnen, så förstår vi att det här är ju svårhanterat. Och hur ska vi lyckas med att alla människor ska sitta med kring bordet och tycka till och kunna styra utifrån sin förutsättning? För när vi plockar ut en del, då finns ju alla de här nivåerna med i vilket projekt som helst som faktiskt byggs. Även om vi inte vet det, så har faktiskt Agenda 2030, det man gjort på EU-nivå, det vi gjort på statlig nivå, regional, lokal nivå i de offentliga aktörerna och även näringslivet. Och alla, det påverkar hur det faktiskt blir så småningom på marken. Så alla de här aktörerna som styr på olika sätt, på olika nivåer, tjänstepersoner och politiker måste ju med. Men det funkar ju inte bara ett top-down-perspektiv, utan vi måste ju också ha bottom-up och förstå vad som händer kring platsen. Eller är det så att vi ska sluta prata top-down, bottom-up och faktiskt se att det här är en stjärnhimmel av en mängd olika aktörer med relationer och kopplingar sinsemellan som behöver sitta med kring de olika borden på ett eller annat sätt? Kanske sitta med i form av att det är en policy, ett skrivet dokument som ligger på bordet. Kanske sitta med fysiskt och tycka till och faktiskt bidra på plats. Eller sitta med och hålla i pennan, lyssna av alla säger och vara med skicklig hand och forma det som blir vår framtida livsmiljö. Jag tror jag stannar där. Släpper in nästa. Tack så mycket, Helena. Dirigentrollen någonstans där kunde jag läsa in då. Helen, varsågod, din inflygning på området här. Ja, men tack så mycket för det. Och väldigt bra, Helena. Hon landade i det där verktyget som kommer att krävas för att vi ska klara av de här ganska högtflyende målen som vi har om Agenda 2030 och de tredimensionella egentligen. Den kommun som jag bor i till vardags, Umeå kommun, de har till och med en fyrdimensionell hållbarhetsordning. För de räknar kulturell hållbarhet som en fjärde del. Och det tycker jag är rätt intressant när vi just ska prata om gestaltade livsmiljöer. Jag
är ju som sagt landshövding för Västerbottens län. Det innebär att jag också är myndighetschef för Länsstyrelsen. Och jag har ju haft förmånen att vara på alla de här tre politiska nivåerna. Jag var kommunstyrelseordförande i Sundbyberg ungefär 9 år när vi just satte igång ett ganska stort byggande som gjorde att Sundbyberg ett tag var Sveriges mest snabbväxande kommun. Därefter så var jag på regional nivå, då hette det landsting, men det var i Stockholms län som väldigt länge, ända sedan storlandstingen bildades, så har de haft ansvaret för regionala utvecklingen. Och varit en av de få regioner som haft det här planeringsansvaret på regional nivå. Och sen har jag varit statsråd, dock inte för bostadsfrågor utan för forskning och högskola. Och sen har jag suttit i riksdagen och nu är jag myndighetschef. Så jag har fått med mig alla de här perspektiven. Och det gjorde att när jag kom till Västerbotten och vi såg att här pågår den här enormt stora samhällsomvandlingen, så blev mitt intresse väldigt mycket just där. Hur ska vi förverkliga, när det behöver byggas väldigt snabbt, så ska vi ändå förverkliga alla de här målen som vi har satt upp. Och Boverket med Helena Bjarnegård i spetsen gjorde ju en utlysning då om visioner i norr. Där ett antal team blev utsedda att faktiskt skissa på hur det här ska se ut. Och av en liten slump, eller jag vet inte vad det var, så blev jag del av ett av de teamen som fick ansvar för att skissa på Umeå kommun just. Och då blev min roll just att försöka beskriva hur ska det här samarbetet gå till när vi också ska involvera medborgarna i det för att få hållbara städer och hållbar stadsutveckling. Och det teamet som jag blev en del av, de hade en bakgrund i byutveckling i Duved. Så det var också spännande att se hur helt plötsligt byn blev innovationsmotor för staden. Det är inte vad vi riktigt är vana vid att tänka, men det var det som hände här. Och det som blev mitt bidrag då, det var någonting som jag har kallat för att vi måste gå från government till governance. Och det här pågår en stor diskussion framförallt i EU. Men i Sverige så är vi inte riktigt lika duktiga på den här diskussionen. Därför vi tycker att vi har svart bälte i samverkan. Vi är ju så bra på att samverka. Och då frågar man sig, men varför fungerar det inte då? Varför stannar det hela tiden vid samverkan? Umeå kommun hade gjort ett otroligt ambitiöst dialogarbete med alla medborgare runt om i stadsdelarna för att ta reda på vad de ville. Och det här känner ju vi till från samhällsplaneringsprocessen. Att man bjuder in till stora dialog, workshops och sådär. Men sen ska det ju bli verkstad av det här. Och var kommer då myndigheterna in? Var kommer kommunerna med sitt planmonopol? Och då såg man att då trumfade helt plötsligt government före governance när man tittar på studier kring det här. Och det var det som jag tyckte var intressant. För att i grunden är vi fast i linjestyrningen och i stuprörstyrningen. Och nu försöker vi lösa det genom att utse massa samordnare som ska springa runt i de här stuprören. Eller ge olika samordningsuppdrag till myndigheterna. Jag vet inte hur många samordningsuppdrag som har lagts ut den senaste tiden. Men egentligen är det inte det. Utan det är att vi som jobbar på myndigheterna och i den, ska jag säga, representativa demokratin som man gör när man sitter i ett fullmäktige eller för nämnd eller till och med i riksdagen, måste ha och inta ett annat förhållningssätt. Och vi måste gå ifrån den här linjestyrningen till en interaktiv styrning. Och det är precis det som Helena beskriver så bra. Det räcker inte bara med att samlas kring ett bord och prata om vad vi ska göra. Eller hur vi ska göra det. Utan det här måste också innefatta själva besluten. Och då måste vi som jobbar med de här frågorna sitta med, lyssna, lära, försöka förstå och utifrån det regelverket som vi har, fyrkantigt eller inte, se hur kan vi skapa beslut utifrån det här som har kommit fram i det här. Och då har vi olika roller. Det är kommunerna som har planmonopolet. Det är länsstyrelsen som har granskningsansvaret för riksintressen, allmänintressen, kulturmiljövård, allt sådant. Och risken är med den här linjestyrningen, det är att det pågår en väldigt kreativ samskapande process lokalt. Men sen när det här åker in i förvaltningen på kommunen så tar liksom planerarna över och så tar
delvis också kapitalet över och bestämmer vad som är ekonomiskt möjligt. Och det samspelet fungerar väldigt bra. Men då läggs det här samskapande arbetet åt sidan. Och sen i nästa steg i linjestyrningen så kommer vi i länsstyrelsen in. Och så, oj, kulturmiljövård, strandskydd, rennäring som vi har att ta hänsyn till uppe i norr också. Försvarsintresse. Och det kommer in alldeles för sent. Och så blir liksom det där bortglömt. Och det måste komma in i ett mycket, mycket tidigare skede. Och som sagt, inte bara för att berätta hur saker och ting ska vara. Utan just det, så formar vi besluten. Och det är så man kan skapa en interaktiv styrning för att nå de här målen som vi har satt upp. Både Agenda 2030, New European Bauhaus och våra egna krav på en gestaltad livsmiljö. Tack. Tack så jättemycket, Helene. Det är spännande. Du hade många lösningar där, så ska vi se hur vi kan diskutera dem här också då. Och innan vi kommer till den diskussionen så kanske lite praktik från Fredrik då, från Växjö kommun. Ni har ju jobbat länge då med bland annat träbyggstrategier och med samverkansfrågor. Men varsågod, Fredrik. Tack så mycket och tack för två stycken jättebra presentationer av er båda. Det gjorde att jag kan liksom välja lite och vrida på vad jag ska prata om här nu. Men framförallt det jag vill lyfta är väl hur man når vägen dit. Och som du sa, Thomas, också att metoden som Växjö har arbetat med under en längre tid. Vi började redan på 70-talet kan man säga med ett starkt hållbarhetsarbete och en politisk enighet som har varit ganska så betydelsefullt för vår framgång framöver och arbetade med det. Vi har naturen nära på och är en av de profilerna som vi har. Detta medförde att vi började titta på mitten av 90-talet på träbyggnation som ett hållbar byggnadsmetodik och hur vi då skulle kunna arbeta med de bitarna. Och där var också en av de betydelsefulla faktorerna som gjorde att vi lyckades här, det är att oavsett vilken politisk inriktning så hade man en hyfsat strukturell tanke bakom det och en målsättning som var tydlig att kommunicera. Vilket vi också då tillsammans med akademi, för det är väldigt viktigt just med samarbete, både med, som jag pratat om, med näringsliv och akademi. Och som Thomas och presenterar, jag är näringslivschef i Växjö kommun, men jag har en bakgrund inom näringsliv och akademi. Och ser betydelsen av alla delar för att nå en framgång, och det tycker jag också att vi har gjort inom Växjö för att arbeta med de här sakerna. Och det har då resulterat i 2004-2005 där vi hade vår första avsiktsförklaring för trähusbyggnation. Och det medförde ju en viktig bit, speciellt som Helene pratade om, governance eller government. Vad är det som styr vad och varför lite grann? Det att vi satte ner foten eller flagga i marken och gav industrin tydliga signaler att vi ska testa allting som kommunen har möjlighet eller rådighet över som en träbyggnadslösning. Och successivt när våra andra strategier kom fram 13 och 18 så kvantifierades även målen och säger att vi ska ha 50% som omsättning byggt med trä. Det gör att vi tar steget vidare och att vi inte bara pratar om den politiska styrningen och målsättningen där utan vi sänder signaler som är så betydelsefulla till näringslivet att när vi gör detta och det betyder att vi kan investera, skapa kunskap och kunnighet inom detta för att få både skalfördelar och mer specifika fördelar, både scale och scope i sin utveckling. Vilket vi ser idag att de företag som vi har haft veckor har en positiv utveckling inom denna branschen, har en kompetens och kunnande som eftersträvas både internationellt och nationellt. Så här är det ju som vi pratat om väldigt viktigt att man har en tydlighet, man har en metod och man har ett samspel. Det är väl egentligen det vi har haft som de här inledande faktorerna. Det vi tittar på i nästa steg som vi har lyft på när det gäller New European Bauhaus och det vackra, tillgängliga och allting.
är att vi har gradvis gått inte från trähus, för det är jätteviktigt, men att vi går till ett hållbart synsätt. Vi går in nu i smarta staden, smarta samhället-konceptet, som är ett mycket mer komplext perspektiv. Tittar vi på trähus var en ganska linjär utveckling och metod som vi skulle följa, där det var högre vibration, fukt och så vidare. Och lätt för företag, det är en bransch, men i det smarta samhället så är komplexiteten och det tvärsektoriella mycket mer betydelsefullt. Och det ställer större krav på oss som kommun att ta ansvar och ännu tydligare sätta det flaggan i marken och ta ett ansvar och visa riktningen. Vi har gjort detta med, i 2020 har vi startat ett projekt i Växjö där vi började med diskussion både med näringsliv, akademi och det offentliga som heter Crossways. Och det är för att ta det här nästa steget. Så utan att säga trähus hela tiden, men låt säga trähus 2.0. Där vi integrerar en rad olika faktorer för att arbeta mot FNs övergripande hållbarhetsmål givetvis. Och för att skapa samarbete och ökad grad av innovationer. Det blir ett samarbete primärt då mellan Växjö kommun, vi har Södra Skogsägarna, vi har universitetet som vi har runt omkring och Skanska och Combitech. Det är de huvudaktörerna. Och det är för att få in de mest betydelsefulla delarna, låt säga när det gäller byggteknik, materialval, innovation, digitaliseringsgrad. Men detta har vi också synkroniserat med det omgivande samhället. Medborgarna har varit med i dialogen. Och det är någonting vi har försökt arbeta med kontinuerligt som vårt metodval. Så att vi jobbar med det och att ha ett öppet samhälle. Det som är lite skillnad i med är just nu att, som jag sa, att det var linjärt med trähusbyggnation. Helena pratade om en stjärnhimmel av komplexitet eller möjligheter. Jag ser det lite samma sak. Jag ser det kanske mer modulariserat för att nå industrin i slutändet. Där gestaltning och byggnationerna är en möjlighet på att öka cirkularitet i produkterna som kommer in i byggprocessen också. Och det är väl lite ur mitt näringslivsperspektiv som jag har med mig in där. Och där vi kan arbeta med de här modulerna och samarbeta gränslöst. Och där jag personligen och många med mig ser som en av de absolut viktigaste grejerna för framgång att nå våra mål är prestigelöshet och öppen innovation för att ta nästa steg framåt. Givetvis planmonopol och alla de här aktiviteterna är väldigt viktigt. Men vi måste också takta in med industrin. Och som när vi pratar om government och governance tidigare, så är det en av de drivarna som är för att governance ska vara mer effektiv. Det är tydligheten hur vi arbetar med våra drivare. Och kan vi då få in taktning med näringslivet och deras resultaträkningar, så kan vi också förändra den övergripande samhällsstrukturen i samma perspektiv som vi skapar en smart, vacker och tillgänglig stad. Tack. Tack så mycket, Fredrik. Det låter här nu när vi har lyssnat på alla tre deltagare som att det finns en ganska tydlig samsyn kanske. Men är det och kan vi hitta lite vägar framåt? Så jag hälsar Helene och Helena fram här också. Och Fredrik är med på skärm här nu. Så har vi ju hört. Nu har vi hört från olika nivåer, kan vi säga, i samhällsbyggandet på nationell, till och med internationell nivå här som Helena lyfte in då, till regional och till det kommunala. Och lite hur aktörer, vilka aktörer som är viktiga och kanske vilka kompetenser som finns där. Bara en första reflektion när ni lyssnar på varandra här. Vad säger ni om viktiga aktörer som behövs på de här nivåerna? Helena. Ja, väldigt kloka inspel från er båda här skulle jag vilja säga. Jag väntar lite grann med viktiga aktörer, för jag funderar på att det är ju så många aktörer som behöver vara med längs hela banan. Och det är ju ett samspel här mellan de beslutande strukturerna faktiskt, som ju är kommun, länsstyrelse, stat och så vidare. Och professionen. För att om vi inte har någonting att besluta
om vi inte vill någonting, vi vill skapa någonting kring en plats eller i en stadsdel eller i en kommun eller i Sverige, om vi inte vet vad vi vill skapa och faktiskt lyckas få fram riktigt vassa förslag på det, då har vi ju ingenting att besluta om. Så att det, ibland så har vi i alla fall inom staten, pratar jag med mig själv och alla mina kompisar i staten, en tendens att fastna lite i beslutande processerna och diskutera väldigt länge. Så hur lång tid får ett beslut ha? Hur stor är lång är remisstiden? Hur många remisser ska vi ha? Och vi fastnar i beslutande processen. Och det måste vi göra ibland. Den är viktig. Den ska finnas där. Den ska ju vara som en röd tråd, som en liksom ledstång att hålla i. Men vi måste ju lika mycket få med innehållet. Vad är det vi vill åstadkomma i samhället? Hur gör vi det? Hur skapar vi det? Hur formar vi det? Och där behövs ju därför då både professionen, kunskapen finnas med på ett väldigt tydligt sätt i detta. Likväl som de som faktiskt är professionellt kunniga på att besluta och också fatta de här besluten. Många politiker till exempel på olika nivåer. Så det är snarare att titta på roller som behövs för att genomföra eller ta besluten. Och sen i nästa led så blir det om vem är aktören som tar den rollen. Roller och skicklighet och mod kanske. Roller och skicklighet. Ja, nej, men jag delar det och jag tycker Fredrik är så bra i det här att beskriva hur viktigt det är om man ska kunna ha det här interaktiva styrningen där man liksom samarbetar snarare än samverkar. För det är väldigt olika saker. Vi pratar väldigt mycket samordning och samverkan, men egentligen det vi behöver är att samarbeta och även liksom sambesluta. Och då är ju tydligheten och målen så otroligt viktiga. Och det är ju en sak som jag upplever i norra Sverige, att eftersom man inte har haft en snabb samhällsomvandling mer än kanske i Umeå tidigare, så har man inte jobbat med den här översiktliga planeringen eller strategin eller arkitektpolicyn eller arkitekturpolicyn mer än kanske i Umeå. Och det gör att man är ganska otränad i det här att sätta mål för. Och det är det som jag tycker den representativa demokratin ska ägna sig åt ihop med sin profession då. Att sätta de här målen, göra de här lite konfliktavvägningarna och gärna då med stöd från länsstyrelsen när det gäller markanvändningen och så. Och har man det här som Växjö verkar ha jobbat med väldigt länge då, så tycker jag att då blir det sen mycket lättare att göra den här som på nysvenska heter co-creation, alltså samskapande och samarbetet, och även med näringslivet och kapitalet som ändå gör mycket av investeringarna. Men det tar lite tid innan man liksom är inkörd i det här. Och det är väl det som jag kan känna en viss oro i norra Sverige, att nu måste det gå så himla fort. Alltså vi har en extrem bostadsbrist och den ökar så snabbt för att vi behöver bli så många fler på kort tid. Och där behöver vi fundera lite på liksom, så att inte det här blir ett nytt. Och nu använder jag miljonprogrammet lite skällsmässigt. Jag vet att många invänder och säger att det fanns mycket bra med det och sådär. Men när det blir liksom snabbt och storskaligt så är det många värden som går förlorade. Och här behöver vi hitta någon väg framåt. Och den skulle vi behöva prata lite mer om. För att ska vi bygga hållbara samhällen, inte bara i norra Sverige utan hela Sverige, Europa, världen så småningom, så kommer den här processen behöva tränas in och det kommer behöva ta tid. Och dessutom så behöver kommunfullmäktige och inte minst kommunstyrelse och stadsmiljönämnd och så, de måste ägna tid åt sina strategier och översiktliga planering och mål. Och mindre tid åt detaljstyrning av enskilda bygglov eller detaljplaner eller vad det är för någonting. För har man det där så kan man sedan lita på att i en sån här samskapande process så kommer det fram rätt saker. Och det finns, och jag tycker också det som känns utifrån att jag har en Stockholmsbakgrund, är att det här gör ju också att arkitekten kan få en liten renässans. Att istället bara för att göra liksom snygga grejer och yteffektiva planer för kapitalets liksom behov, så kan ju de bli arkitekter på riktigt när de sitter i såna här samskapande processer och just jobba med sin profession som handlar om det här gestaltning. Ja, om ni vill det här, då tänker jag så här. Hur tänker ni då? Och det är det här som vi har pratat eller beskrivit då i
vårt förslag som vi kallar för deliberativ demokrati istället för en representativ demokrati. Och den gestaltningen, den finns ju också på den här väldigt övergripande skalan, och där är det ju ett samspel. Det vi ser i många kommuner i Sverige är att man saknar lite grann den här tydliga bilden av vad vill vi med samhällsutvecklingen i den här kommunen? Vad vill vi med markutvecklingen? Så här. Det finns ett verktyg för det, och det är ju det som ni har varit inne på väldigt mycket, översiktsplan som alla kommuner har. Vad är innehållet i den? Vad är viljan? Vad är den politiska viljan? Vad är inriktningen? Och hur på en väldigt övergripande skala kan man då forma det i sin översiktsplan? Och där tror jag att innehållet blir bättre. Verktyget är på plats. Hur man ska samråda är på plats på olika sätt. Nu handlar det om innehållet. Få till de tydliga målen som man sen kan jobba efter. Då är det också mycket lättare att samskapa kring de reella projekten när man har den utstakade riktningen. Just det. Men är det kopplat precis Fredrik? Jag tänker, eftersom Fredrik representerar ju en tillväxtkommunen då, underlättar det i rollbeskrivningarna att det finns ett mål om tillväxt? Och du har ju goda exempel på det. Nej, men, och det är klart det gör. Och ni båda har alldeles rätt i er diskussion. Det är, vad vi beskriver är ju möjligheten av verktygen för att nå fram. Och det är jätteviktigt att man har dem med sig. Och speciellt om vi har tillväxt, att vi planerar tillräckligt väl. Det som tappas lite tycker jag kanske i det hela, det är i slutanvändarperspektivet också. Vilka behov som finns. Både när det gäller industri, men framförallt de som ska bo där och verka och leva. Så det gäller att balansera båda sidorna väldigt väl. Man ska skapa möjligheterna för tillväxt, planmonopol, alla de här grejerna. Men man måste göra rätt saker längs vägen. En liten rolig anekdot tänkte jag säga. En av mina senaste forskningsrapporter som jag skrev var, tittar jag på trähus kontra betong och vad boende tyckte var viktigt när det gäller livskvalitet och vad arkitekter tyckte var viktigt. Och nu hänger inte ut några arkitekter, och det var på ett par olika ställen i Sverige, så det var kanske inte världens starkaste. Medan givetvis de öppna träbitarna och allting, det var fantastiskt viktigt. Medan för många som bodde där var det en öppen planlösning i närheten till stan, billigt boende. Så hur balanserar man det? Och det är det jag menar i det tidiga också. Kan vi arbeta med smartness och visa på vilka drivkrafter som finns i samhället och hur man kan arbeta med dem för att få en mer kostnadsfördel för den aktiv produktion i många delar, så kommer det bidra till de här faktorerna också. Så det är vårt ansvar, tycker jag, att göra det effektivt och ekonomiskt försvarbart, inte bara diskutera att det finns en möjlighet. Just det. Växjö har väl också haft en, jag tänker, ni har ju varit väldigt bra på det här, att staka ut en riktning, trästrategin, eller hur? Absolut. Hur fungerar den? Och det som jag sa tidigare där, att det har ju fungerat jättebra för våra företag. Och det är det jag tycker är viktigt just, och då tittar jag själv, jag har jobbat i näringslivet i 15-16 år tidigare, och kan man ha en regering eller kommun som sätter ner och säger vi ska satsa åt detta hållet, då är det ju lättare för mig att säga men då tror jag lite mer på det här, då kan jag investera i ny produktionsteknik, maskin, utbilda personal. Som gör att, om jag då tittar på rent skattemässigt, jag får möjligt mer skatteintäkter. Så hela det här är en positiv snöbollseffekt i det sammanhanget. Och det är ju det vi har sett med våra fantastiska arkitekter och byggföretag också. Som har lärt sig trähusbyggnation väldigt, väldigt tidigt. Jag tror också att du har helt rätt i det, att alltså, det börjar inte alltid på toppen. Och det är väl det jag var ute efter. Ibland så börjar det liksom i mitten av lasagnen eller längst ner. En idé om en utveckling, några kreativa själar som faktiskt sätter en riktning, som börjar jobba det, lyckas få med sig andra och sen sprida det. Så det måste inte vara top-down eller bottom-up. Det kan ju goda idéer och initiativ som kan forma en hel utveckling kan ju väckas på olika ställen i systemet. Och där gäller det ju att vara vaken för det och lyssna och höra vart finns det utvecklingspotential. Ja, utifrån någon gemensam bild. Mm. Och då kanske det är oberoende om egentligen vem som skapar, men bara att man är
samsyn på vad man vill göra. Helene, du hade en tanke här också. Jag vill understryka det här just med att ha en riktigt bra översiktsplan, men också ha ett tillväxtmål. Att säga ungefär i den här takten vill vi växa i den här. Sen bestämmer man inte allt själv, men det är en viktig signal just till byggherrar och andra byggbolag. Liksom att ja, men så här snabbt tänker vi växa, och det är på de här områdena, och ungefär så här mycket kommer befolkningen öka. För det märkte jag när jag var i Sundbyberg, att det gav en otrolig skjuts. Så det är ju de två sakerna ihop. Sen vill jag också lägga till det här just att det är viktigt att göra marknadsanalyser. För de man vänder sig till, som man då vill ska flytta till sin kommun, då måste man ha någon slags bild av vad vill de? Eller vad vill nästa generation barnfamiljer, som jag brukar ta upp som ett exempel. För att jag var ju som sagt kommunstyrelseordförande i början på 00-talet, och då byggdes ju Hammarby Sjöstad med förutsättningen att det här skulle byggas för sådana som jag är nu, plus 55-are som har sålt villan. Blev det så? Nej, ni kommer ihåg det här, några av er. Ni är för unga en del här. Men det blev ju inte så, utan det blev ju fullproppat av barnfamiljer. För det var ju de... fotbollsplanen. Exakt, och förskolan och skolan. Och det var liksom, och det, man fick bygga om hela stan. Och det var ju, jag ska inte säga att man har gjort en dålig marknadsanalys, men här finns en risk att om man bara har det här top-down-perspektivet, det är att man utgår ifrån, för nu utgår alla från upp i norr, att alla vill bo inne i stan. Därför att vi har haft den här starka urbaniseringstrenden i 20 år. Men när Umeå nog växer, så visar det sig att det växer lika mycket på landsbygden som i stan. För tydligen så har den här generationens barnfamiljer lite andra preferenser än Hammarby Sjöstads barnfamiljerna hade. Och det där måste man ha lite koll på. Men sen kan inte det vara bara de inflyttande som styr, utan de som redan bor på platsen måste ha en röst. För att det är också det som skapar identitet till platsen, som skapar berättelser som attraherar människor och som gör möjlighet för integration också. Att det faktiskt de nya kommer in i det samhälle som finns, därför de som bor där är stolta och vill lyfta fram det. Och övervägande delen av de platser vi utvecklar finns ju redan. Mm. Så där handlar det ju också om att utveckla vidare det som finns, och alla de människor som bor kring de platserna, vad vill de? Ja. Vad behöver de extra? Liksom? Men, ni nämnde ju tidigare det här om att det skapades mängder av samordnare. Ja. Är det inte så att vi behöver väldigt många, om det nu är nationell, regional, kommunal, det är olika typer utav boende, det är det befintliga, det är nyande, det är tillväxt, det är icke-tillväxt. Ska vi inte ha samordnare för det? Kanske skulle vi behöva förändra vårt system i grunden, men det är ju inte så snabbt, det är ingen quick fix. Så tills vidare kanske det faktiskt kan behövas, tror jag. Vad säger du, Helene? Jo, men jag tillhör ju dem som regeringen, en region som regeringen älskar utse samordnare till, och de är väldigt duktiga personer och gör mycket nytta i det nuvarande systemet just därför att vi är i de här stuprören. Men långsiktigt så är det precis som Helene säger, så måste vi liksom ändra systemet. För att lite sådär, att samordnarna kan liksom peka på det här behöver göras, det här behöver göras, det här behöver göras. Men de kan inte ändra i systemet. Det kan bara vi som sitter i systemet göra. Och när vi var i Skellefteå nu också, så konstaterade vi faktiskt efter att ha suttit ner och pratat en hel dag med aktörer från olika nivåer, alla nivåer, att någonstans så handlar det om en kulturförändring, och vi är alla människor som jobbar i de här lagren, som ritar, som bestämmer, som beslutar, som skapar, som sätter upp mål eller kommer med nya idéer. Vi är människor. Mm. Och vi behöver helt enkelt bara kroka arm och samarbeta, och det visade en forskare på vår mål 11-konferens, att när det är lite sådär krisigt, lite liksom lite bråttom, då är vi väldigt, väldigt mycket bättre på att samarbeta här plötsligt. Så det finns hopp för norra Sverige. Det är lite bråttom. Vi inser att det är sense of urgency på något sätt. Då blir vi lite bättre på att samarbeta. Vi människor. Och samskapa. Ja. Och Fredrik, han har en inlägg här nu, känns det som.
det känns som jag har suttit och laddat. Samarbete och där, och det är ju fantastiskt viktigt. Och det frågan är då hur man ska arbeta med det samarbetet, som jag ställde liksom också frågan till. Och vi har tagit ett beslut att vi ska arbeta, som jag berättade om Crossway, som är vårt nya, man säger, metod, som är väldigt tvärsektoriellt. Så är det vi pratar om lite grann här, det är liksom en silo, byggprocessen. Medan det finns så många andra, om vi ska titta mot ett cirkulärt samhälle, som är jätteviktiga att få med sig. Och det är väldigt lätt att glömma. Så det känns som att det inte enbart är inom byggprocessen och gestaltning och allt det här där vi behöver samordning, utan det är snarare i det breda perspektivet. Och där har vi ju tagit ett beslut och där vi kommer att tillsätta en tjänst just för att titta på hur vi ska kunna arbeta, låt säga, från Skanska till Combitech till Micropower till de här, för att få ut effekten av det. Så vi inte bara stannar av på ett ställe, utan verkligen utnyttjar en industri eller en bransch på ett jättebra sätt genom att sträcka in och bryta den här linjära, bli lite mer asymmetriska i vårt tänkande, våga lite mer. Du Helene, pratar om mod. Det är så jätteviktigt att ha det och kunna ta de stegen framåt. Och då tror jag att man kan en gång sätta ner flaggan och få företagen mer att våga att investera och titta på inte enbart det kortsiktiga utan långsiktiga värdet med hållbart och cirkulärt tänkande i produktionsprocessen. Då blir byggprocessen drivande i förändringsarbetet. Ja. Och jag tror att det är också det här som vi behöver, att gå från nationella samordnare till just lokala processledare. För all utveckling är lokal, för den hänger ihop precis som Fredrik beskriver, i ett sammanhang. Och kan du få med alla dem och liksom dela det här, då kan liksom riktigt stora saker hända. Men ofta styr vi på för lite för hög nivå. Och det är det som det här Duved-projektet visar. Att när du får ner styrningen lokalt och du får in engagerade människor och du också decentraliserar en del av besluten, då, för att du måste ha makt kopplat till det här, annars så blir det liksom ingenting. Och det tror jag är det vi behöver göra. Ja. Bara ett litet inlägg där också, innan jag glömde det. Oh, herregud, jag har redan glömt vad jag skulle säga. Men att ha makt och kontroll och drivkrafter är avgörande. Men jag håller med, det är nationellt eller lokalt kontrollerat. Men tittar man då på, om man säger regioner, då har vi, alla har en smart specialisering, vissa är överlappande. Och det är det jag menar med det här modulariserade tänkandet. Vi måste våga ta och säga, Växjö, jag är inte bäst på detta, men vi måste samarbeta på ett annat sätt. Och då är det om det är stjärnhimmel där vi tar olika stjärnor och hjälper ihop, eller om vi ser en legosats med moduler. Men det är det prestigelösa som jag ser som en möjlighet för oss, både nationellt och internationellt. Ja. Men det kan jag säga som har varit då i ett län som har haft den här regionala utvecklingsstrategin väldigt länge. Att det är också en konst att få den att bli lokalt förankrad. För tyvärr måste jag säga att för oss blev det där en teoretisk önskemodell som hade väldigt lite med kommunal verklighet att göra. Så att där finns ju också utvecklingspotential mellan de två nivåerna, vill jag säga. Här är jättespännande dialoger och diskussioner och så vidare. Vi kanske har någon från publiken här som har en fråga nu när vi går mot slutet av vårt seminarium. Jan Ytterborn, strategisk arkitektur. Och hur vi ska lösa det här, ni diskuterade det, men det är ju väldigt svårt. Och jag tänkte lyfta ett fall som kanske du känner. Vi jobbar med en process som heter visionsstyrd stadsutveckling. Och vi jobbade i Umeå med en stadsdel som heter Tomtebogård, ett väldigt lyckat projekt. Och där kommunen och medborgarna och byggaktörerna var med. Och nu är vi i Umeå igen, ett nytt projekt. Och nu vill tjänstepersonerna inte veta av den här processen. De vill inte vara delaktiga och utsätta sig för att släppa ifrån sig, som jag uppfattar det, makten. Det här är ju liksom kärnan och pudens kärna i det som ni pratar om. Att man vågar inte släppa in varandra
hur ska vi lyckas med det? Jag måste säga, det är jättebra fråga. Det är precis det som jag baserade min text kring, var ju de här undersökningarna. För det finns ju undersökningar på det här som är gjorda, eller studier gjorda. Och tyvärr är det precis som du beskriver, att när man har ställt frågor till planerare på kommunförvaltningen så är alla i stort sett positiva till att man ska ha dialoger, att man ska ha workshops och allting sånt. Men när det kommer till själva beslutsfattandet, då ser man det här som en särskild profession som inte kan liksom involvera det här, utan då är det de som ska göra det. Så att man har en liksom syn, och det är ju en yrkesstolthet i det, men det är också en syn som har etablerats under en väldigt, väldigt lång tid, ända sedan andra världskriget när Sverige skulle bygga folkhemmet och välfärdsstaten, så fick planerarna och arkitekterna också fick väldigt, väldigt stort ansvar. Vi fick ett otroligt regelverk, därför vi skulle uppfylla varenda mål i välfärdsstaten och folkhemmet genom den planerade miljön. Och det ser ju jag också i min myndighet, att de som jobbar, de är väldigt stolta, men de är också väldigt så här, men det här, det är liksom vi som ska bestämma det här. Det är vi som ska värna strandskyddet, det är vi som ska, och så försöker man vara lite så här, jo fast det är ju en interaktion här som måste ske. Och där tar det liksom stopp. Så att jag menar på det som Helena också så förtjänstfullt beskriver, att vi måste få till en kulturförändring där man ser att jag ska använda min profession och min kunskap till att möjliggöra det ni har skapat. Därför att jag kan regelverket, jag vet vad som är möjligt. Och dessutom så behöver jag, om regelverket är hindrat, så måste jag skicka de signalerna fort som attan uppåt och säga, vill vi ha det här så måste ni liksom titta över det här, för att annars så omöjliggör ni den här processen. Men så har det inte blivit, utan vi har byggt en liksom otroligt stark förvaltningskultur i både myndigheter och kommuner, och där tjänstemännen, men även de folkvalda politikerna, för de hävdar ju hela tiden den representativa demokratin. Att de är väljarnas liksom, och därför måste de bestämma i slutändan. Och det är därför vi pratar om att den representativa demokratin måste kompletteras med en deliberativ demokrati, där man genom samtal och prövning och testa nya saker kommer fram till någonting. Och det är ett komplement till att bara ha det här representativa demokratin. När gör vi det? Ja. Så snart som möjligt. Men, ja. Vi har ju till exempel, vi får ju dialog med alla länsstyrelser i landet, och där är ju uppenbart att man ser olika på sitt uppdrag. Och det är ju liksom, det här är ju liksom en bild från den dialogen som jag har med alla de här länsstyrelserna också. Ser man sig själv som möjliggörare, någon som ska stödja kommunen, som faktiskt ska åstadkomma någonting bra ute i verkligheten? Eller ser man sig själv som en kontrollmyndighet som ska kontrollera att man följer allt som står skrivet i våra lagar? Det är en del av uppdraget, absolut. Vissa länsstyrelser ser att det är hela uppdraget. Andra länsstyrelser ser att man kan faktiskt balansera att vara en myndighet som ska vara expert på regelverket och att vara en möjliggörare, och kanske till och med se hur regelverket kan vara en möjliggörare. Och där är det en kulturförändring. Det är mer en kulturförändring än vad det är ett systemskifte. Det tror jag. Och det löser vi bäst genom att involvera folk i samtalet. Och att faktiskt bestämma oss. Där tror jag att det är bra när ni pratar innovation, när ni pratar proaktivitet, på att prata möjliggörande, målsynergier istället för målkonflikter. Hela tiden pressa på. Vi ska åstadkomma med någonting. Vi ska göra det tillsammans. Vi ska inte hindra varandra. Men vi behöver göra det enligt, så att vi säkrar upp, så att vi inte blir dåligt någonstans liksom. Men jag ska säga, vi har ju ett främjande uppdrag. Alltså vi har ju i länsstyrelsen att vi ska främja bostadsbyggande. Vi har det inte riktigt på gestalt eller livsmiljöer. Vi borde ha det, för alla sådana här främjande uppdrag vi får, det är ju just ett sätt att trycka till att vi inte bara blir regelverkskontrollanter. Och det gäller ju även nu när jag ser Change the Game här med hälsofrämjande. Alltså idag kan vi bara granska en översiktsplan utifrån att det är hälsofarligt. Men vi kan inte granska en översiktsplan eller detaljplan utifrån att det är hälsofrämjande. Så det finns ju saker vi behöver justera i regelverket för att bli ännu bättre. Men, och skicka tydligare signaler till myndigheterna och det. Men jag tror
Det är inte, och precis, och därför måste vi också skicka de här signalerna uppåt. Och det är någonting som vi har glömt bort i vårt statsförvaltningssystem. Att vi är inte bara utförare av vad regering och riksdag beslutar. Utan vi ska också, eftersom vi är självständiga myndigheter, ska vi också skicka uppåt när saker inte fungerar. Och det har vi tappat bort lite. Och där måste vi använda hierarkiska systemet. Så de finns ju parallellt. Ja, någon, precis, någon dirigenten då som finns där. Vi har ytterligare en fråga här ute. Mick 7 där ute. Eller vill vi ha ytterligare någon? Hallå? Ja, nu funkar det. Jag är Andreas Egertsen-Teder från White Arkitekter. Jag tackar för det här fantastiskt inspirerande och kraftfulla samtalet. Och jag fascineras av rollen som en lokal processledare och drivkraften som finns där att fånga upp de lokala initiativen, bygga relationer och se till att agera kulturbärare på en plats. Och då undrar jag, de kvaliteterna och de egenskaperna är avgörande för att vi ska kunna fånga upp de många olika nivåer i lasagnen som ni pratar om. Men vem ska ta den rollen? Har ni några tankar om det? Ja, någon som vågar axla frågan om vem tar rollen? Nej, men eftersom jag är den som driver det här med lokala processledare. Nej, men det är ju, jag tror att det här kommer vara just en särskild kunskap och profession där man liksom lite får forma det här uppdraget eftersom. Jag tror att Fredrik till exempel kan liksom se framför sig den här personen. Jag tycker det är så bra som du uttrycker också att det är en kulturbärare. För det är både en som bygger relationer och kan väldigt mycket om väldigt många saker. Men får alla med runt bordet, det som Helena efterlyser. Men också har förmågan att berätta. Jo, men det här är det som kommunen vill åstadkomma. Eller det här vi ska skapa tillsammans. Det här är ramverket. För du behöver alltid ha staket. Men du behöver liksom inte ha varenda liten plutt klar för dig. Och det är då du kan få till den här samskapande processen. Och jag tror i Duved-projektet som jag hänvisar till, då har man en Janne Åhman då som är curator i, som profession. Och nu är han mångkunnig på många sätt och sådär. Men det är det jag tänker att det är just en sån här som är van att liksom leda processer men kanske inte är den som är expert. För experterna blir oftast fel i såna här processlederier. Men Fredrik har säkert några tankar om det där. Ni båda pratar kultur för det första. Förändring sker genom kultur och att man arbetar med det. Och de här samverkansrollerna, projektledare eller processledare eller vad vi kallar det. Det är ju ett för med den kulturen som är det lokala och vad man vill förankra. Och det är en bred kompetens. Det var enklare när det var en sak på bordet som jag ser det lite tidigare när vi började i Växjö för 20 år sedan. Nu med alla komponenterna som vi ser i våra nya projekt så är det som sagt då är projektlederiet och informationsöverförande och samarbetsförmågan den stora drivande. Sen givetvis att ha en spets med i det. Det är ju det jag ser på den personen som vi har nu. Men att man kan då prestigelöst arbeta och inte bara utifrån det kommunala eller styrande perspektivet. Utan informationen måste flöda åt båda hållen. Och det är det vi tittar på också när vi gör några markanvisningstävlingar. Så har vi gradvis gått liksom att och akademin ska vara med som en integrerad del. Och sen så ska företag som bygger vara med som en integrerad del. Nu är det ett kluster av företag av olika inriktningar som ska vara med och dela med sig av erfarenheter under resan. Så vi inte tappar bort någonting. För det hjälper den här rollen, det hjälper utvecklingen tillsammans. Så att då får vi en bredare samsyn som inte bara är inom den egna sektorn eller industrin. Utan vi kommer att titta och ha ett samarbetsmöjligheter över gränserna. Härligt. Det här är så intressanta frågor. Så ni som är alerta har ju märkt att vi har dragit över på tiden. Men vi har faktiskt ytterligare någon fråga här. Så varsågod.
Hej, Ylva Preutz, Architects. Jag har jobbat länge med processledning, både på beställarsidan och som konsult också. Och många kommuner har ju liksom fört seriösa dialoger. Men jag uppfattar i många uppdrag som jag är i att kommunerna inte vill hålla så mycket dialog längre, för att man säger att medborgarna är dialogtrötta. Och min uppfattning är att man är inte dialogtrött, utan man är snarare trött på att inte se vad det blir av det man har dialogat om. Och man får heller ingen återkoppling på det man liksom har bidragit med. Ser ni också det? Eller, och vad ska man göra åt det? Nej, men jag vill säga att det är ju precis det. Därför att man just inte... Alltså man har dialoger och det... Jag menar, PBL är ju också så där. Du ska ha samråd. Det är jättemånga kommuner som jobbar med församråd och liksom har stora processer. Men sen åker det här in i linjestyrningen. Och då blir det, precis som ni båda beskriver, att då blir det andra saker som tar över. Och det lilla som möjligtvis har med den här skapande processen att göra, det blir så himla osynligt i det där, för det blir så lite kvar av det och det ger ingen återkoppling heller. Och det är därför jag tror att det är viktigt att förstå att det här är inte så att vi kan ta ett projekt för sig, utan det tyckte jag var det fina med Umeå och deras stadsdelsdrömmar, det är att de tar liksom en hel stadsdel. Och det är därför det också passar med ett byutvecklingsprojekt. För då blir liksom stadsdelen eller grannskapet, eller vad man säger, det blir byn i staden. Och det är det som är så intressant, att helt plötsligt blir byn modell för stadsutveckling istället för tvärtom. Och det säger någonting om vår tid, att vi håller på att vända på perspektiven. Och det är det som jag tror är vägen framåt mot att bygga hållbara samhällen utifrån alla de här dimensionerna. Jättebra sagt. Och jag kan bara addera också att när jag har suttit i innovationssammanhang och varit den enda arkitekten kring bordet och träffat internationella kändisar som har tagit fram nya metoder för hur man ska jobba med innovation, då säger de så här: ah, men vi sätter oss kring ett bord, vi tar ett tunt prassligt papper och så rullar vi ut det på bordet, så har vi en karta, för nu ska vi tänka hur ska den här stadsdelen bli mer miljövänlig, kan vi cykla så här, men vad betyder det, vi måste ha cykelställ här, vi ska rita vägar, och helt plötsligt så är det ett gäng som sitter och formar en stadsplan, men det finns ingen stadsbyggnadsprofessionsperson med i rummet. Det finns ett gäng innovatörer och det är en ny metod. Och jag säger plötsligt, så här har man ju jobbat i 2000 år. Det kallas för stadsbyggnadskonst. Och det är då man formar det där som alla människor pratar om. Det är då orden blir en form som blir en miljö. Och den tycker jag inte vi ska glömma. Och där kommer ju er profession in. För det är en del i dialogen. Och det tror jag vi har glömt bort. Att alla de där orden som människor säger i dialogen, börja rita på en gång. Vad menar du där? Hur ser den lekplatsen ut? Vad är det här som du menade med orienterbarhet? Vad nära för dig? Ja, men du bor där borta i parken. Vad är nära för dig? Så att jag tror att vi måste ha fler verktyg också till hands för att konkretisera allt det där som människor faktiskt linar in i dialogprocessen, så att det kan tas vidare till en plan, till något som byggs. Härligt. Och det blir slutorden utav det här. Hur samspelar regioner och nationella och kommunala aktörer för gestaltad livsmiljö? Alltså samordning, underifrån perspektiv, nya modeller för att utveckla de kunskaper och kompetenser som vi faktiskt redan har ändå. Ett stort tack till Helena, till Helene och Fredrik för medverkan och insiktsfulla kommentarer och diskussioner. Och till publiken som ställde frågorna. Och till dig. Och tack så mycket. Ja. Och vi skickar som tack då till alla här nu pengar till att bygga upp nästa gestaltad livsmiljö då i Viskogen i utlandet. Tack så jättemycket.